10. Kom igen nu. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Vänster 5 till, höger 2 minus. Vänster 2 plus 50. Oj! Vänster 4 öppnar till, höger 4 plus 150. Kings. Och vänster 5 minus. Vänster 5 minus, höger 6 100. Höger 2 till, vänster 2 minus. Halvlång 50. Höger 5. Till vänster 4 plus 40. Och höger 2 minus. 40, höger 2 minus. 100. Höger 4 plus 80. Höger 5, dubbelvarning 50. Höger 5, öppen vänsterrätt. Höger 5, öppen vänsterrätt. 50. Höger 4 plus till vänster 4. Höger 6 100 och triangel. Höger 5 60. Vänster 4 till höger 3 minus. Vänster 6 60 och vänster 2 minus. Vänster 2 80 inne. Vänster 2 80 inne. Höger 4 40. Höger 4 plus halvlång 80. Höger 5 150. Höger 5 150. Höger 6 till vänster 5 80. Och vänster 2 plus. Vänster 2 plus. Höger 6 50. Vänster 5 200. Vänster 6 150. Höger 4 plus 100. Höger 4 plus 100. Vänster 4 till asfalt, höger 1 till vägskäl. Passa upp trångt och så blir det grus. 80. Höger 4 minus 300. Höger 4. Dubbelvarning 120. H0 vänster trångt. Höger 4. Dubbelvarning 120. H0 vänster trångt. 120. H0 vänster trångt här. Och 300. Pass upp. Sen högerrätt i vägskäl. Sten inner alltså. Pass upp. Sen högerrätt i vägskäl. Sten inner. 150. Vänster 6 150. Vänster 4 minus trångt 40. Höger 4 50. Höger 4 plus. Pass upp nyper 2 plus. Nyper 2 plus. 60. Höger 3 minus. Vänster 3. Till vänster 2. Till vänster 2. Höger 3 pass upp sin inner. Vänster 4 minus 40. Höger 2 vid krön. Vänster 5 trångt 80. Höger 4 nyper 3 i vänster 5 minus 50. Vänster 5, höger 5 minus 60. Pass upp vänster 5 vid krön i kort höger 1 i vägskäl. Förlåt, 100. Bra. Höger 60, vänster 5 minus 100. Vänster 4 80. Höger 4 plus nyper något i vänster 5. Till vänster 4 minus sten inner. Halvlång är den. 80. Höger 4 plus 50. Vänster 5 till höger 550. Vänster 5 minus 80. Vänster 5 till höger 4 plus öppnar 80. Vänster 4. Höger 5 80. Vänster 5 80. Vänster 5 60. Höger 4 50. Vänster 5 till höger 3 minus. Vänster 5 till höger 3 minus. Vänster 4 plus. Höger 5 minus halvlång. Vänster 6 mål 100. Håll i. Och vänster
det gick nog rätt bra tror jag. Jag tror jag. Bra ladd. Jag tror vi gjorde vad vi kunde. Det tror jag med. Jag var lite sen i not, men det var bra. Ja, men det gick perfekt ändå. Skitbra tur då kanske.